Här är mitt överlägset bästa tips för dig hur du ska hantera förluster och minimera antal förluster i din daytrading. Och det är en väldigt enkel sak. Lägg en trade per dag. En trade per dag, det kommer jag inte bli rik på. Jo, det är precis det du kommer. Kolla på din tradinghistorik och kolla hur ofta du lägger en trade på morgonen. Din första trade och den blir en vinst. För att du sedan lägger en trade till, den blir en förlust. Och du lägger en trade till, den blir förlust till för du är frustrerad över att du gett tillbaka vinsten för din första trade. Och sen är du igång i den här spiralen som bara kommer ta dig ner och ner och ner. Du kommer sitta 8 timmar och trada och så slutar du ändå på minus efter dagens slut. Och testa lägg en trade per dag. Och vad är det som händer? Jo, rent psykologiskt. Vi brukar säga det att trading är 85% psykologi. Och när du då lägger din första trade och vinner, då tänker du, fan, jag är så jävla grym på det här. Jag lägger en trade till, jag kommer bara ta en trade och vinna igen. Fast du kanske tar den utanför din tradingplan. Du kanske tar den inte enligt de regler som du har satt upp för dig själv. Du ska ta en trade. Du kanske till och med tar lite större size för att du är för självsäker. Och det här är det som är den största faran, att bli översäker i trading. För så fort det blir det, då tar marknaden tag i dig och ruskar om dig och kastar ut dig. Spottar ut dig på andra sidan och du ligger i massa förluster. Så en trade per dag. Det andra som du gör genom att bara ta en trade per dag, det är att om du förlorar en trade, så riskerar du inte annars att göra någonting som heter revenge trading. Och det betyder att när du förlorar en trade så blir fan, du blir arg och du ska vinna tillbaka de där pengarna. Och du ska göra på nästa trade och du lägger ännu mer size för att du vill inte nog bara vinna tillbaka och komma tillbaka på noll. Du vill även ha ligga plus. Så du tar ännu större size. Vilket gör att du kommer helt plötsligt kanske ha förlorat tre, som att du skulle förlora 3 eller 4 trades. Och revenge trading, det är en av de största varorna, en av de största fällorna vi kan ha som trader. Så att akta dig för den. Och det som händer, eftersom trading är 85% psykologi, i alla fall enligt mig och väldigt många andra traders. Och jag tror att när du väl tänker på hur det går för din trading, så märker du att din hjärna påverkar dig otroligt mycket i dina beslut. Du plockar trades, profit för tidigt. Du stänger, du flyttar stop loss för att du är så säker på att det ska vända. Och det är den här hjärnan som lurar dig. Men varje gång, om du tar en trade per dag, varje dag är en ny dag. Du har sovit, du har laddat batterierna, du har glömt din förra trade. Visst, du är klart du kommer ihåg hur den gick, om du vann eller förlorade. Men du är inte påverkad emotionellt. Och det är jätteviktigt. Så testa det, en trade per dag. Och så kommer du se skillnad i din tradingresultat. Det kan jag garantera dig. Och om du då kombinerar det med det som jag också tjatar med, det är en tradingjournal. Där du faktiskt skriver ner dina känslor, vad du känner. Och dina kriterier, om du är tekniska eller fundamentala, vad det nu än är för anledningen till att du går in i din trade. De ska gärna finnas i en tradingplan som du har och de ska du följa. Men skriv ner det, kolla efter en vecka, efter 2 veckor eller slutet på varje vecka. Och tittar du, hur har jag följt mina regler? Vad har jag känt? Har jag känt FOMO, fear of missing out? Har jag känt rädsla för att jag förlorade pengar innan på en trade innan? Därför stänger jag profit tidigare nu, för det är bättre med lite profit än ingen alls. Om du känner de här sakerna, så ser du, vad hade det hänt om du inte hade känt de här sakerna och tagit beslut baserat på känslor? Vad hade du varit då i din profit? För det är viktigt att kolla det. Om jag bara låtit traden vara, fire and forget som man säger, då vad hade hänt då? Skriv ner det också i den här tradingjournalen. Och jag lovar dig att varje vecka kommer du få nya insikter. Om du ska bli bra på trading, om du ska tjäna pengar på trading, så måste du göra de här sakerna. Du måste ta det seriöst. Det går inte bara halva lite. Ah, men jag ska ta en trade nu. Ah, nej, men det gick bra. Ah, men det här ser bra. Det ser ut som att månen står i apans tecken. Så nu tar jag en buy här. Och så vipp, så har du förlorat pengar. Ta trading seriöst om du vill tjäna pengar på trading. Det är fredag den 13. För er som är födda typ innan 90-talet någon gång. Eller efter, ja, innan 90-talet. Ni vet ju vad fredag den 13 innebär. Det är, och är man lite skrockfull, så ska man ta det lugnt den här dagen. Och just det, 15% rabatt på TraderFunder för alla er som tittar så här långt. Och är lite insatt eller får mail från oss. Använd koden SEPTEMBER15 så får du 15% rabatt. Trevlig helg!